Vi börjar lite ödmjukt i Västerås och Västmanland. Och jag har med mig Karin Engström som jobbar som kulturutvecklare på Region Västmanland. Och Karin ska berätta lite grann om en satsning som regionen har gjort på en konst- och kulturarv i mobilen via en app. Mm. Så välkommen Karin! Ja, tack så mycket! Jag tycker absolut att man kan stanna i Västmanland. Man behöver inte ge sig ut i rymden. Det finns tillräckligt här. Ja, man kanske hinner sen. Jag jobbar då för Region Västmanland, kulturutveckling, och jobbar som kulturutvecklare och projektledare. Jobbar mycket med konst och i kombinationen med teknik. Så jag är den här tolken som springer mellan de här olika verksamhetsområdena. Jag är liksom varken experten på kultur eller på teknik, men jag liksom lotsar ihop de här två världarna. Det är det som är det roligaste. Och Hubble är ett bästa exempel, tror jag. Mm. Yes. Så, jag förflyttar mig. Och du förflyttar dig, så nu ska jag köra igång. Jag har också en assistent med mig idag, och det är då Fredrik Jakobsson på Mindflower, som är min motsvarande projektledare där, som har utvecklat själv tekniken i appen. Så han kommer att assistera i Hubla, appen Hubla som den heter då. Och som ni förstår, anledningen till att vi gjorde den här appen var att vi kände att Västmanland har så otroligt mycket kulturarv. Hur ska vi föra ut det? Man har ju haft museer i väldigt många år. Man har haft webbplatser också några år. Men de är ju begränsade att vara på sina platser. Och visserligen kan man titta på webben när man sitter hemma, men man blir ändå begränsad lokalt. Hur ska vi kunna åstadkomma att man kan röra sig ut i omgivningen, i sin närhet eller där man befinner sig? Öka tillgängligheten helt enkelt. Jo, ja, men då tänkte vi att en mobilapp skulle kunna vara det bästa. Och det är klart att vi spanar lite på det här med Pokémon Go också. Kan man göra något liknande, lika snyggt, fast med kulturarv? Ja, kanske inte, för det är ju lite kostsamt. Men man kanske kan göra någonting annat som är minst lika bra eller ännu bättre. För det är lite så vi känner att vi är på väg mot någonting bättre. Vi tittade också under året, och det kan väl också säga att vi har jobbat under drygt ett år och kommit så här långt som vi har gjort. Men det vi gjorde i början var också att titta på vad har andra gjort. Finns det mobilappar som redan kan göra det här som vi var ute efter? Och vi hittade mobilappar som innehöll bilder över saker, texter över saker. Det kunde vara AR, augmented reality, som vi var intresserade av. Det kunde ju vara ljud i kombinationer. Det var aldrig att det var allting. Och det var också så här att det alltid var att det var någon som hade gjort det klart. Eller kunde tillföra någonting. Men vi sökte efter det här att de som använde appen också skulle kunna tillföra saker. Och det har liksom varit den här bland det viktigaste för oss, att få med den aspekten. Och sen också att få den här målgruppen barn och unga. För så är det ju också, att det mesta som görs är för vuxna. Sen kan man tänka att barn och unga är inte bara barn och unga. Det är ju mycket familjer det handlar om, att man gör saker tillsammans. Och också tänker jag personligen att om man inte är den här vana museibesökaren, om man inte är den här stora användaren av kultur, man kanske behöver någonting annat helt enkelt. Och då kan den här appen, mobilappen, vara ett lättare sätt att ta till sig kulturen. Så den innehåller, som ni förstår då, inte bara bilder. Den innehåller även filmer, den har ljud, den har AR. Och vi ska visa det också inom kort där. Och vi har också gjort så att man kan göra egna upplevelser och lägga upp i Hubblappen efter publicering, när vi publicerar då. Så jag vet inte, men jag måste också nämna finansieringen förstås. Vi fick faktiskt till intern finansiering från Region Västmanland att sätta upp grunden till själva appen, den tekniken. Och sen har vi också fått statliga medel från Statens kulturråd att utveckla appen vidare och fylla den med innehåll. Och sen har vi som sagt haft Mindflower som har gjort själva utvecklingen av tekniken då. Hela deras utvecklare. Nu har jag säkert glömt någonting, men vi kör igång och visar, så tror jag att vi fyller på lite per automatik det som kommer upp. Och jag tror vi skulle börja med ett litet filmklipp. Var det inte så, Fredrik? Ja, här ser vi Hubblappen då när man går in i, öppnar upp den första gången så här. Den lilla blå diamanten i mitten, det är då Fredrik där han står på en kartbild. Guppar lite grann där.
Man ser ner till vänster siffran 10. Han har alltså levlat. Han har varit lite duktig här och tagit en del platser. Och där kan man också se att de har varit 20 stycken. Det är lite svårt att se på håll här. Konst. 20 konst, 24 historia, 3 litteratur och ingen musik. Kan bero på att vi inte har haft någon musik, men det kommer nog. Det här är ett sätt att locka in användare till hubblappen. Så det blir ingen tävling eller så som det kan vara i andra spel och mobilappar utan det. Men det ska vara den här lockelsen att man ska känna sig inspirerad, sugen på att ta del av den och besöka fler platser. Ni ser också de här guldgulgränsande spiralsakerna som åker upp. Det är då platser där det finns upplevelser att ta del av. Och sen gäller det att man kommer nära dem för att kunna få fram dem. Nu är vi, ska vi säga, också i ett fuskläge. Vi har Fredrik alltså inloggat via ett adminkonto. Så han kommer att kunna se alla upplevelser som finns utlagda i Hubla, oavsett var han befinner sig någonstans. Så att just nu fuskar vi och ser allting på kontomuseet. Det gör man inte annars. Om inte Lina och gänget hittar på saker och lägger ut här. Men det ligger några saker längre bort som ni ser. Så. Ska vi gå in på upplevelser kanske? Ja. Och som sagt, vi är i trixiga fuskläget här. Så vi ser massa saker. Det hade vi inte gjort om vi hade varit. Och det kan vi också säga, vi har inte hunnit täckt upp hela Västmanland. Men vi har lagt en del saker i Västerås, vi har också en del i Surahammar och sen har vi på gång en del andra kommuner också att göra saker. Det här är då ett exempel på en bild och då är det en gammal bild från Kopparlunden. Kopparlunden är ett gammalt industriområde här från ASEA-tiden och där ser man de här ganska kända cyklisterna från den tiden. De kom i en tät ström när de skulle till jobbet, från jobbet och under luncher och sånt där. Så bilden är från, jag vet inte om det står något årtal. Jag har den här bit ifrån, så jag ser inte. Nej, det står faktiskt inget årtal. Nej, på den här. Det står inget årtal. Jag ska visa på 40-50-tal. Och tanken är ju då att man tar upp den här bilden och ser den när man är på platsen i Kopparlunden. För husen, byggnaderna finns ju kvar. Så då kan man ju ha bilden, fotot från den gamla tiden i mobilen. Och så kan man ju stå och titta på hur ser det ut idag. Och få den här förståelsen för, ja men så här var det. Och jag tycker också det är fantastiskt att man ser människorna, man ser inte bara huset, det blir någonting levande. Man får den här insikten, känslan av att ja, men här har människor levt och verkat tidigare också. Och vi har kommit efter. Och här är det också så att det finns ju en uppsjö av bilder i alla våra arkiv och alla våra museer som man skulle kunna föra ut på det här viset. Just nu är det ju väldigt lite man kommer åt och kan se som en vanlig användare. Jag tror knappt man vet om att det finns de här mängderna av material. Men i Hubla skulle man kunna välja ut en del i alla fall och visa upp på ett annat sätt. Ska vi köra en film nu kanske? Ja, ska vi ta Silverskatten, berättelsen? Ja, men det kan vi ta. Och jag kan väl börja säga då Silverskatten. Vi har haft en silverskatt på Bondtorget i Västerås som man hittade helt slumpmässigt. Ja, nu säger jag nästan det som Anna kommer att berätta. Anna Brattos som är med på filmen här, hon är museipedagog på Länsmuseet. Så hon berättar, men vi kan lyssna på den. Och grävskopans skiffel träffade en av kantstenarna i den här husgrunden av det här röda huset. Och när stenen flög iväg så vällde det ut massor med silvermynt. Det var ungefär 16 000 silvermynt och tillsammans så vägde de 18 kilo. De äldsta mynten var präglade på 1400-talet och det yngsta mynten var präglade 1520 och det var präglat här i Västerås. Mm. Och som sagt, vi har gjort en öreupplevelse av det också där man på marken får gå och leta efter silverskatten och när man hittar så kan man knacka på den lite och så på luckan upp. Jag brukar inte visa den för jag är så dålig på att hitta den. Skatten. Men den är rätt spännande faktiskt och just att man får göra det på plats också. Anna som jag har som exempel där, hon är ju duktig, hon är ju van i med barn och unga också, så hon har ju liksom ett enkelt tilltal. Och det kan vi också säga att det är det vi inte riktigt framme än att få in innehåll som verkligen är barn- och ungdomsinriktat, utan det blir lätt så här, man ska göra något första gången, att man utgår för sig själv och så blir det ganska vuxet. Men det är en sån här övergångsfas känner jag. Så att just nu testar vi mycket teknik och möjligheter och för att
Ja, men se vad som blir bra. Då ska vi se. Vi kanske ska slå till med en AR. Ja, vi kör den. Apropå de här cyklisterna som var i Kopparlunda som jag nämnde, de här gubbarna som cyklade. För det var ju gubbar som cyklade verkligen. Fruarna var säkert hemma och lagade mat de flesta. Det var ju så. De här gubbarna har också gjort en staty av Broström. Väldigt känd staty som kallas för Aseaströmmen. Den har stått på Stora torget. Den kommer att stå där igen. Men just nu är den borttagen för restaurering. Så det är en tom plats och då tänkte vi, det är ju lite tråkigt. Alltså folk har till och med varit upprörda. Det har varit Facebookgrupper som har blivit väldigt mäkta upprörda att denna har tagits bort. Trots att den bara är inne på restaurering. Men vi kände så här, man kanske kan göra någonting annat. Så vi hade kontakt med en konstnär som heter Tony Lorenzi att tänka ut, skulle man kunna göra något nytt av den? Så han fick vara lite kreativ, gjorde några skisser och Mindflow-företaget gjorde då lite AR-grejer och sen så synkade vi ihop någonting och det blev den här. Och vi skulle nästan kunna ha haft en liten gissning här. Vad tror ni är Västmanlands landskapsdjur? Ja, det är rådjur. Så vi satte rådjur på. Inte bara cykel, utan vi satte dem på skateboard, vi satte dem på hoverboard, vi satte på någon kickbike. Och så har vi på slutet där, det här var Tonys. Tony gillar inte sparkcyklar, han hade nog helst gjort ett konstverk där man la dem i en hög och bara krossade allihop. Så vi gick med på att vi gör en sån här variant. Han får visa hur de ligger och att man får parkera den rätt. Så om man känner en djup missnöje med de här sparkcyklarna så kan man gå in här och så får man parkera och känna ja, där blev det snyggt. Och längst fram har vi också en liten drönare, ska se när den kommer. Den försvann den bakom skylten där. Och på den sitter en strömstare och det är också en liten kul koppling till Broström då, som också hade en strömstare med på sitt konstverk. Så den finns då förstås placerad nu på Stora torget att man kan se den där. En lite rolig grej med det här, för ni vet, det blir ju alltid buggar med teknik och sånt här också. Ibland när jag visat det här, då har några rådjur varit försvunna och det är inte samma heller. Ibland tre var det borta, ibland har ett var det borta. Och då var det faktiskt Tony, konstnären själv, som sa, ja men det är klart att man måste få sticka iväg och beta lite mat ibland. Och det är bara det här konstverket som vi har haft de här lite udda grejerna med. Men det har liksom inte gjort någonting. Mm. Den är snygg, tycker jag också. Sen kan vi säga att förra veckan, och då var jag, titta bort här på Lina, vi var i Skultuna en bit utanför Västerås och gjorde en workshop med några barn. Och det var roligt, oj vad de var igång. Och då fick de fick se ett riktigt annat konstverk, vi ska kika på det också. Men vi börjar med barnen tror jag. För de fick inte inspiration att göra egna konstverk, det här gick ju väldigt fort. Det var liksom papptidningar att klippa ur. Det var plastfickor och så skulle de göra någonting och skriva någonting och så skulle de lägga det lite i lager, collage lite grann så här. Och så fotade vi och la in i appen och så skulle de också skriva en text till. Skulle de bestämma var det skulle vara? De fick bestämma var det skulle vara. Och då är det så här att de flesta var fotbollsintresserade. Så vi har någon som heter Messi. Vi kan ta en Messi-fan. Det var nog den första tror jag. Sino som gjorde. Ja. Det här, och jag vet inte, vad höll vi på? En timme kanske? Och fixa grejer med det här. Och så fotade vi och så lade vi upp det. Tanken var väl också att vi skulle gjort fler foton av dem och sen satt upp dem och sen kanske filmat runt också. Nu hann vi inte så långt. Det tog lite tid. Det svåraste var faktiskt också det här att hitta på texten till. Det var de inte riktigt beredda på, tror jag. Vi hade börjat sitta längre. Men det är ju också ett sätt att göra ny konst. För det är så vi klassar den här. Det här är ju ett konstverk som ett barn har gjort. Utifrån sin egen idé och sina egna fantasier och så. Och det är ju också bara ett exempel på vad man skulle kunna göra. Tillsammans med barn och unga, låta dem fylla med innehåll. Men vi kan kika på det konstverk de fick se och utgå ifrån. Och det var ett verk som var gjort av Robert Pörske. Nu ligger det flera på förslag här nere, vet jag. Så nummer 2 eller 9. Där har vi nummer 2.
Robert har ju jobbat mycket med det här med att fotografera och liksom lappa lager på lager. Och det var ju det vi lite tog med oss till barnen också, att göra saker som lappar över varandra. Så det här är ju foton på hus och som är då upprepade och hopsatta till någonting helt annat. Nu försvinner Fredrik iväg med mig. Och man kan gå ganska nära. Kan du zooma in, Fredrik? Så att det, för man ser faktiskt varenda liten tegelsten ibland. Till och med ogräs har jag sett växt på något hus. Och så kan man gå in lite grann. Det blandas nästan med det här rummet också, känner man. Att man kunde göra det här, det hade vi nog, det visste vi nog inte ens innan vi hade gjort det här tillsammans med den här konstnären. Så det är fascinerande. Så här har ju verkligen varit en resa under utvecklingens gång. Att arbeta och utveckla appen, tekniken och också utveckla hur man jobbar med innehållet. Vad det finns för möjligheter. Och vi är ju inte på långa vägar färdiga, utan vi kommer ju att fortsätta mycket mer med både det ena och andra. Och tillsammans med andra. Det är verkligen en resa. Man lär dem under resans gång, så att säga. Skulle du vilja ansluta, Fredrik, så kan du få berätta lite vad du... Ja. Eller glömde vi någon viktig sak kanske? Ja, för att komma in i bild. Jag ska ta bort min skärmdelning här. Jag tänker, vad tycker du var enkelt och svårt? Eller vad ser du för möjligheter med det här? Har ni gjort något liknande förut? Ja, vi har gjort enskilda upplevelser. Så att den stora utmaningen för oss var väl egentligen att... bygga själva plattformen som ligger bakom det här, administrationen. Och göra allting möjligt för andra att bidra. Så att just det med att redan idag kan vi faktiskt, om man är sugen, ska man prova att skapa ett konto på den här hemsidan. Ladda upp en bild, video och med hjälp av oss kan man också göra AR-upplevelser. Och få in dem och placera dem då på en geografisk position. Så att det var väl en del i det som var nytt för oss, så att säga. Ja, och det var ju som sagt inte bara en app vi fick bygga, utan vi upptäckte under resans gång att vi får saker att hantera, administrera, vi får konton att administrera. Och vi vill kunna ta ut statistik på det här, så vi kom på att vi måste bygga en webbplats. Så enkelt var det. Så då, det har ju tillkommit saker. Men den webbplatsen gör ju också att vi kan komma ut med information om Hubbla. Så att någon skulle kanske kunna skriva i chatten hubbla.se som är länken till webbplatsen. Så kan man gå in och läsa mer där, för det finns lite spelinstruktioner också. Och där kan man också hitta hur man själv lägger upp egna upplevelser. Vilket inte alls är svårt, jag brukar ha visning av det. Och det, ja, nej, men det är inget märkvärdigt alls. Bara man har gjort någonting så fyller man i ett, som ett formulär och sen lägger man upp det. Mm. Och så kommer det hos mig just nu som publicering. Så det här... Det är så väldigt mycket arbete med här, att hitta en form att arbeta med det också. Vilka ska publicera det innehåll som görs och vilka ska göra innehåll, hjälpa till att göra innehåll och marknadsföra det. För mig har det växt mycket, mycket mer, men på ett fantastiskt vis också. Ja, det har varit mycket mer skyddande av data, ja. GDPR såklart. Ja. Mm. Hur vi kan dela, vad vi får dela. Säkerställa att man inte kan bli spårad, att man då enligt alla regler kan radera i sina konton, att vi inte sparar sånt som vi inte måste ha. Så vi har varit väldigt, väldigt noggranna med sånt. Mm. Så vi använder inga externa statistikverktyg på något sätt eller sådär. Men sen skulle jag säga att det är en lärdom för oss har varit, och för dig också vet jag, det är ju det här samarbetet med konstnärerna. Som har varit väldigt roligt och lite, både lite utmanande för oss ibland och för dem också. Man märker att man har en helt annan, olika approach till hur man utför uppdrag. Så att det är väl den här mixen när man ska göra både konst och teknik. När vi har konstnärer inne i det här så gör ju inte de hela jobbet som de kanske annars gör, utan de blir ju beroende av er framförallt på företaget. Och så jag som försöker tolka emellan.
Men det har ju också, vi har ju väl lärt oss en del att ja, men man kan inte stänga in konstnärer i lådor. Man kan inte boxa in. Nej, och det är väl deras idé kanske, att de ska inte. Nej. Så det har varit lite, men det har varit roligt. Spräga ramarna. Ja. Mm. Jag känner att vi har kanske glömt någonting, men... Nej, men jag skulle säga också att det, det kanske har framkommit tydligt, men det stora i det här i alla fall som jag har märkt, som också har barn och varit ute, det är att ibland finns det guidade turer, det finns tillgänglighet till information, men just det här tillgängliggörandet av informationen på plats som jag uppskattar mycket. Mm. Och att kanske ett konstverk eller någonting som har skapats som inte har då kanske information, det finns ingen plåtskylt, det finns ingen annan information att tillgå på det stället. Mm. Då kan man lägga till det själv, konstnären kan göra det själv, någon intresserad kan faktiskt göra det. Ändra, prata lite kring det eller så man verkligen får tillgång till den informationen på ett lite mer lättsamt sätt. Mm. Och just det här, täcka upp att det kan finnas någonting överallt. Mm. Nej, men jag upplever själv, jag är ju inflyttad till Västmanland, så jag har ju tänkt det många gånger, att man är på platser, man förstår att det är någonting, det kanske finns någon liten skylt att läsa och så här, men inte särskilt mycket. Och var ska man ta reda på saker? Det här blir ett sätt att verkligen lägga ut små saker på många, många, många ställen. Och att det också blir då en tillgänglighet vi är inne på, men också det här att det blir att alla kommunerna, oavsett storlek, kan få ut sitt kulturarv helt enkelt på ett annat sätt. Och nå fram. Mm. Och vi kanske gör så, jag behöver inte vara med i bild, men om ni två står kvar där så kan vi kolla lite granna också för möjlighet till att ställa frågor. Och jag förstår på Nina att det har kommit in några frågor i chatten. Mm. Ja. Och en hel del frågor. Då upptäcker vi vad vi har glömt att berätta. Och jag tror, ni gav ju en webbsida för appen, men det kom en fråga innan om att finns appen att möjlighet att ladda ner den? Ja, och hur fungerar den då? Ja, vi släppte den. Den finns att hämta ner både för iPhone och Android. Vi släppte den i september. Och då är det ju så att vi har släppt den fast den inte liksom är helt färdig. Vi har ju inte täckt upp hela länet som vi kanske hade önskat. Men för att vi ska kunna få in innehåll från länet så måste vi släppa den. Vi kände, det var ett moment 22. Jag kunde inte berätta om appen och visa den för att den inte fanns. Och jag kunde inte, vi tyckte inte vi kunde släppa den förrän det fanns någonting i den. Så vi släppte den då. Så den är släppt. Och är det så att bor man ju inte i Västmanland så får man väl komma hit och besöka Västmanland. Så kan man göra saker här. Sen är det också så här, och det var det jag for efter lite. Så vi har glömt något, Vi söker ju samarbetspartner i andra regioner. Jag har haft lite kontakt med regionen Örebro län till exempel, som är närliggande oss då. För det vore ju fantastiskt om vi kunde utöka det här, att inte bara vara i vårt län. Vi ser ju att det här är en sån bred, bra app. Den skulle vi kunna ha i hela landet. För en användare vill ju till exempel inte ha en app i en region, ett län, och en annan i en annan, eller flera varianter. Man vill ju ha en och kunna glida emellan dem. Olika regionerna. Kanske bo i en region och sen åker man och hälsa på i någon annan över sommaren där och sen tillbaka igen och så här. Så den som är intresserad hör av sig direkt. För som jag förstår då är man kan ladda ner appen, men du måste befinna dig i Västmanland för att kunna använda den. För att hitta någonting att se på. Ja. Bra, men vi har fler frågor. Jag säger det, appen, man hittar appen via hemsidan. Annars så kan man söka då på Hubbla i App Store. Vad har appen kostat att ta fram från grunden? Och det finns också en följdfråga där. Hur många användare finns det hittills? Och det är väl då som har laddat ner appen kan jag tänka mig. Eller, för du pratade lite grann om statistik, Karin. Ja. Men först, vad har det kostat och hur många användare? Kostat, ja. Nu har vi, vad ska man säga? Ja, men vi är uppe i en miljon. Jag skulle tro det. Mm. Sen har vi ju kostnader för konstnärer också. Och sen kan man tänka, jag har också kostat en del. Så att det beror på hur man räknar. Men om man, helt klart så kostar det. Och det är väl också en anledning till att vi borde sprida det här. Det i alla fall så bör inte någon mer gå in och göra samma sak. Utan använda det som redan är gjort. Mm. Jag tror att vi hade 450 000 ungefär för att bygga själva grunden i plattformen och appen och så. Mm. Och det räckte kanske inte hela vägen. Man kan själva den här publiceringen via webben var inte riktigt utvecklad. Så det har varit en ganska agil process som vi kallar det i IT-branschen. Där man liksom, det kommer upp mycket idéer under tidens gång. Så att, jag skulle säga att
om man tittar bara på själva utvecklingen så ligger det kanske lite drygt en halv miljon. Och sen är det ju upplevelserna har kostat lite grann. Och så är det så här, serverdrift och hela de här sakerna också som alltid kommer till. Andra frågan var hur många användare är det hittills? Ja, det är ju inte så många. Vi har inte varit så nyfikna på det än, för vi har liksom inte riktigt tryckt på knappen än, känner vi. Det blir kanske lite nu då. Vi hoppas vi får in lite fler. Ja, men det, kanske jag skulle... efter att besöka Diskussionerna. Ja. Jag skulle säga att 112 kanske, maximalt just nu. Ja. Vi har ungefär 40 deltagare just nu, så att förhoppningsvis så kommer det 40 nya användare. Ja. In och kör. Ja. Jag har fler frågor. Mm. De då användare som finns, vad tycker användarna? Har ni gjort några systematiska eller har ni gjort några tester eller undersökningar kring hur man tycker om appen? Vi har inte hunnit så långt kan man väl säga. Vi har samarbetat med ungdomar från en gymnasieklass till exempel i våras. Så var mina duktiga elever på en teknisk gymnasium, ABB-gymnasiet, som gjorde AR-upplevelser i 7 olika grupperingar. Faktiskt superduktiga. Så de hade ju en del input och sådär. Så vi ska försöka ta hand om. Och sen hade vi också 3 av dem plus en till från ett annat gymnasium som kom in och sommarjobbade också och gjorde 2 AR-upplevelser. De har vi inte riktigt finputsat än och lagt ut, men de ska komma. Så om man då, jag hittar på mina egna frågor på era svar, men om nu alla våra 40 deltagare idag laddar ner appen och har synpunkter kring användning, hur kan man lämna, ska man kontakta er för att ge lite? Det finns en mejladress där som jag tror idag går till mig, gissar jag, möjligtvis till dig. Nej, det går till dig. Det går till mig. Det är nog det bästa, så tar vi hand om det. Så det får jag ta hand om. Vi har en ganska lång lista med idéer och sånt som ska, som vi vill få in, som både funktionalitet och upplevelser och sådär. Så men vi vill gärna ha fler, det är ju uppskattat. Och testningen är ju det som vi har sett med barn. Mina barn har varit ganska flitiga testare, men det är ju att själva gamification, det finns väl inget riktigt bra ord på svenska för det, tycker jag. Men att utöka spelupplevelsedelarna i appen, där vi vet att vi kommer behöva jobba. Mm. Det finns tankar om att man till exempel, idag så är man en liten diamant. Där skulle vi ju helst vilja att man fick vara en liten egen gubbe, en avatar som det kallas. Så man fick bygga sina karaktärer. Så till exempel om du tar du många upplevelser, och de här poängen får man ju per vilka upplevelser man tar. Säg att vi tar många upplevelser som är kopplade till konst, så kan man få någonting till sin avatar som är kopplat till konst. Så man bygger sin gubbe, så vi får lite det här mer, ännu mer det här spelupplevelsen i det. Mm. Jag tror att vi har varit ganska fokuserade nu i slutet på att bygga upplevelser, så vi ska få in många. Mm. Jag kan tillägga det att det sa man nog inte, Mindflyer jobbar ju lokalt här i Västerås. Så ni har ju liksom den här känslan för länet och staden och liksom ser möjligheterna. Och sen är det ju också det här att en av utvecklarna hos er som är 27, något sånt här, 28? 24. 24, ja. Ni förstår, man kan ju fråga dem också. Och det är de som säger, men ni måste ju ha det på det här viset. Jaha, måste vi det? Nu hörde inte ni heller att vi har ju musik till i appen där. Och det är också en utvecklare hos er som gör egen musik på fritid så här, som tyckte, men det måste ju vara någon musikslinga när man kör igång appen. Så det satte ut till, så en dag bara var den där. Och det var ju jättebra. Så att, ja. Det har verkligen varit, det har inte bara varit att vi har gett Mindflyer ett uppdrag, gör det här, eftersom vi inte ens har vetat exakt hur vi vill ha det, utan det har varit som ett samarbete också med bägge parter har gått in med sin kreativitet. Så att det här att fånga in vad unga tycker, det gör vi lite därifrån också. För vi inser våra begränsningar. Alltså, har man passerat några år så har man inte koll på vad ungarna vill ha. Så. Jag tänkte haka på med lite frågor här också. Jag tycker att det är jättebra att ni står kvar båda två. För att en sak som man kan bli lite nyfiken på, det är också den här tanken att, ja men absolut det här att konstnärer, att man beställer liksom ett konstverk eller man beställer en grej som ska hända i appen. Men eftersom tanken också är lite grann att man ska få möjlighet att själv lägga in material, och då funderar jag lite på hur ni har tänkt att det ska fungera. Alltså, kommer det modereras eller liksom, hur kommer det upp i appen? Ja. Vem granskar liksom? Ja. Det är du som granskar. Och det är inte jag som ska fortsätta med det. Jag är ju en utvecklare, så att jag kommer ju att vilja lämna över det här jobbet till den som faktiskt ska jobba med det och som
kommer att kunna vara mer kunnig på det här med innehållet och konsten och det också. Mm. För jag tänker dels finns det här perspektivet som handlar om att, ja, men, att det inte kan vara något som är stötande eller liksom fult eller alltså verkligen så här odemokratiskt, att det måste ju liksom finnas något filter där. Men sen tänkte jag också, har ni funderat någonting, har regionen funderat någonting då som beställare av det här eller som ägare av det här kring kvalitet? Hur ska man tänka, alltså rent, det är klart att det går att göra massa saker tekniskt, men när det nu börjar fyllas på, behöver man liksom tänka kring att men det här kanske inte är tillräckligt bra eller det här är inte tillräckligt intressant? Har ni haft några sådana diskussioner? Jag känner att det ska inte vi svara på, för det har inte vår kompetens. Mm. Vi gör den här verktyget, men jag förstår frågan. Jag tänker inte så mycket när man beställer kanske från konstnärer som får ett uppdrag, utan mer liksom allmänheten. Jag förstår. Jag tänker mig att det skulle behövas en redaktörsgrupp eller någonting med de personerna som är kunniga på det här med kulturarvet, med historien, med konsten etc. Och vet och kan bedöma att det här blir bra, det här blir rätt. Sen är det inte så att det ska bara vara fina saker. Mm. Eftersom vi släpper fritt för användare att lägga upp egna saker, så måste man vara väldigt... Man måste ju ha en omtänksamhet där också. Mm. Som visar den här bilden de här barnen har gjort. För honom var ju det här hans liksom livsverk kanske just den dagen. Mm. Vi har börjat faktiskt på ett litet, jag vet inte vad vi kallar det för, men litet som ett regelverk eller liksom någon form av skelett på hur man ska tänka som redaktör. Just nu är det bara en lista på några saker som vi har tänkt på, som vi också kommer försöka gå ut med till slutanvändarna, de som lägger upp saker. I övrigt idag så handlar det egentligen om att det får inte vara för långt om det är en film. Och så lite tips och råd egentligen mer så, att till exempel inte fota en sak som man ser på platsen, för att det är ju där man ska ju vara på platsen. Och jag tänker också lite, att det här medskapande perspektivet, jag tänker på liksom lite grann hur det funkar på Wikipedia, alltså liksom där, vem som granskar och att man ser till att just när det kanske handlar om historia och kulturarv till exempel, att det inte är faktafel, alltså liksom så att om det här nu då ska vara ett sätt att uppleva till exempel kulturarv eller historia, att granska liksom, är det liksom från mitt upplevelseperspektiv eller finns det risk för att det kommer in liksom rena felaktigheter? Alltså, jag tänker att det är lite intressant ändå med det här medskapande perspektivet, att det ställer lite andra krav på att ja, men tekniken behöver ju finnas, men just det här liksom arbetet, det blir ju verkligen ett förvaltningsarbete och ett fortsatt liksom utvecklingsarbete kring de frågorna. Senast igår hade vi en diskussion om just med källhänvisningar. Som det är idag så ställer vi ett krav att man skriver vem som exempel har. Vem är det som har rättigheten på bilden? Vem är det som skapar den här upplevelsen? Men också att om man har källor, att vi ska få med det. För det har vi inte haft än så länge. Och än så länge är det ju mest upplevelser som vi har modererat. Så att det har varit ganska lätt för oss att styra. Men sådana här frågor kommer upp hela tiden, så det är jättebra. Och sen tänker jag, men det kanske också får vara en diskussion i framtiden också, det här med rättigheter, alltså rättighetsfrågor. Vem äger rättigheten till immateriella, liksom, immateriellt material när det så att säga kanske inte är något, att man har beställt av någon professionell, utan att det är liksom allmänheten på olika sätt. Men det kanske får vara ett tema för en annan nätverksträff, det här med rättigheter och liksom hela den stora bubblan. Men vi har ju frågat oss det här, vem äger det digitala rummet? Vem, kan vi placera ut någonting? Kan vi sätta ett konstverk här i bubbla? Vad tycker du om det? Och då säger jag, det kanske finns andra appar som redan det kanske är fullpepplat i det här rummet med saker som du inte skulle vilja ha här. Det är liksom en helt annan värld, det är en annan dimension som inte... Också ett ansvar. Vi förvaltar ju konst nu som är virtuell. Med de konstnärerna som vi har idag så har vi ju fått hjälp faktiskt av Konstfrämjandet, bland annat, och faktiskt skrivit avtal med Robert bland annat, som gjort de här skulpturerna. Så att varje ny process kräver lite nya avtal och idéer. Läroprocess. Jag tänker att det är spännande här också liksom, att det är liksom utveckling verkligen det här, att man behöver lära sig. Det är inte så att men nu är vi klara, utan det liksom sker saker hela tiden. Nu verkar det som att det har kommit in någon mer fråga i chatten. Ja, vi fick en kort fråga här. Den har jag också funderat på, inser jag nu när den kommer. Varifrån kommer namnet Hubbla? Ja, bra fråga. Det var faktiskt en av
en kollega som jobbar här i huset som fick en kommunikatör, Annika Hirvonen faktiskt, som fick spåna fritt så här, vad skulle det kunna heta? Och hon tänkte på det här, besökspunkt, punkt, hubb, och som en nod liksom. Så, och sen lekte hon med det ordet och satte lite färger på det så här också. Väldigt bra jobb faktiskt, vi är supernöjda. Man kan ju säga att man hubblar och man kan gå ut och hubbla och man är en hubblare och så. Vi ville ha den här lekfullheten i, och det förstod hon. Kul. Om det inte är något mer som ni tänker att ni har missat eller vill säga ytterligare. Och jag vet inte om ni, jag tänker att det kanske i första hand, om man har frågor kring projektet så, inte kanske om, så mycket om tekniken. Då kanske det är dig Karin man kan höra av sig till om du lägger din mailadress i chatten kanske till exempel. Om man vill, är nyfiken efter den här träffen. Det blir bra. Ja, så tackar vi så jättemycket för den här presentationen. Kul att höra.